varmt välkomna till ett nytt avsnitt här på Car Explorers. Den här gången har vi ett trevligt återbesök. För som ni kan se här bredvid mig så är det en Toyota GR Yaris. Och det är inte vilken GR Yaris som helst. Det här är årsmodell 2024 och vi skulle vilja kalla den för nya GR Yaris. För att den här bilen har verkligen förändrats på så pass många punkter. Både på utsidan, på insidan och under huven. Vi har en bil med mer kraft, med mer newtonmeter och hästkrafter. Och vi har också alternativet att konfigurera den här bilen med en automatlåda. Och det här avsnittet kommer bli extra speciellt för både jag och Pavel har förmånen att vara här i Frankrike och provköra den här bilen och specialvarianter både på bana och på landsväg. Och det kommer vi kommentera här under videons gång. Så häng med oss här när vi provkör nya Toyota GR Yaris. Jag har precis kört 3 varv här på banan och ja, här får man verkligen sätta GR Yarisen på prov ordentligt, vilket vi har gjort. Och vilken fantastiskt rolig bil det är att köra på banan. Landsväg är en sak, men det är på banan man verkligen känner kraften i den här bilen och hur lätt den är att köra. Jag som är inte den mest erfarna föraren känner ändå hur kul man kan ha det på en sån här bana. Så fantastiskt att du kan ha en bil egentligen som både funkar på banan, både funkar på landsvägen och i den vardagliga körningen. Det är rätt så imponerande. Så egentligen behöver man bara en bil som man äger och det är en GR Yaris. Ja, det är ett ganska så bra omdöme om en bil. Vanligtvis så brukar man säga att man inte kan ha en bil som funkar för allting. Här funkar det verkligen utan några större problem. Och man kan verkligen se de förändringarna som har gjorts. Konstruktionen känns verkligen väldigt mycket styvare. Och det känns speciellt nu när man kör på bana och speciellt lite hårdare. Och det är svårt att inte ha ett stort leende på läpparna när man kör runt här på den här banan med den nya GR Yaris. Vilken otrolig bil. Perfekt balanserad, tillräckligt mycket kraft, liten och kompakt och enkel. Innan vi går vidare med dagens video här med nya Toyota GR Yaris så vill vi som vanligt passa på att säga: är det så att ni gillar våra recensioner och vill se fler av dessa, glöm då inte att prenumerera på vår kanal Car Explorers. Det tar bara några sekunder, men ert stöd betyder verkligen oerhört mycket för oss och gör det möjligt för oss att spela in så här häftiga videos. Men nu tillbaka till dagens video här med nya Toyota GR Yaris. Och låt oss ta ett väldigt snabbt varv runt bilen. Om vi börjar här i fronten så kan man tycka att den nya GR Yaris ser nästan identisk ut med den gamla. Men tittar man lite mer i detalj då ser man att det faktiskt skiljer sig en hel del. Speciellt lite längre ner här så kan vi se att dimljusen har försvunnit här från fronten. Vi ser också, om man tittar väldigt noggrant, att vi har en front som är uppdelad i flera delar. Och det är för att tidigare när man körde bilen på bana och någonting gick sönder i fronten, då behövde man byta ut hela. Nu kan man faktiskt byta ut bara den delen som har gått sönder. Väldigt smart där. Vi har även ett metallgaller här längst ner istället för ett plastgaller, vilket gör både mig och Pavel väldigt glada, för det betyder nog att den här bilen klarar av att köra in i snövallar vid exempelvis iskörning. Och här bakom har vi också en ny kylare som ska hjälpa till att hålla kylan bättre. Och det är egentligen de förändringarna, så en hel del med andra ord här i nya GR Yaris. Då står vi här bak på bilen och vi har hoppat över sidoperspektivet för att där har det inte skett jättemycket förändringar. Men här bak då? Jo, här har man bland annat tagit ner bromsljuset uppifrån och lite längre ner. Väldigt passande för den här typen av bil med rallygener. Vi har även ett längsgående ljus här som ser lite mer modernt ut på den här nya GR Yaris. Och längst ner då? Ja, här har vi bytt ut diffusorn mot ett metallgaller också. Fortfarande 2 maffiga ändrör som ger ifrån sig ett väldigt trevligt ljud, speciellt för att vara en 3-cylindrig motor. Så nu har jag kört några varv här i nya GR Yaris och ja, vilken rolig bil är den på bana här. Man har
Jätteroligt här. Man kan verkligen pusha den här. Och ja, det viktigaste för mig här också när jag har hjälmen på mig här. Man sitter så mycket längre ner här. Vilket jag verkligen uppskattar för att man ser utåt helt enkelt. Och det gjorde man inte så bra i den tidigare versionen av bilen. Och ja, ljudet finns här. Greppet finns här. Man kan kontrollera bilen himla bra. Och det är en rolig busbil här. Och man verkligen ser här att Toyota har gjort den här bilen för bana. För att ha roligt på banan, för att köra den, för att busa med den här. Och det verkligen känns roligt att Toyota satsar på den typen av bilen. Och att vi har fått en uppdaterad version av den bilen. Vilket från början kanske inte har riktigt tänkt. Men populariteten av den gjorde att de ville ge deras kunder det de får tjäna det här. Då har vi varit ute precis och kört på banan. Och sen har vi kört lite på landsvägar nu. Men nu tänkte vi gå igenom lite interiören här. Och ja, det stora förändring som har hänt här är ju konsolen som är helt ombyggd. Vi har en skärm här som är lite större, som är lite annorlunda. Vi har omplacerade knappar. Så Toyota säger att valet av placering av knapparna är ju drivet av förarna som kör mycket bankörning och annat. Så att man alltid är lätt tillgängligt och man kan lätt manövrera här även från växelspaken. Vi har fått en automatlåda, men det kan vi prata lite mer sen om. Den stora förändring som för min del är väldigt viktig här som har skett i den här bilen är ju att man sänkt förarstolen med 25 mm. Man har höjt spegel som är här uppe och istället för att vara monterat det här nere till längre upp. Och man har gjort att det här Infotainment Center-konsolen, man har sänkt den med 50 mm. Det här hela gör att jag kan sjunka ner ännu mer. Jag ser mycket bättre, för det är viss spegel som inte täckte, som det är det jag klagade på den gamla versionen. Men även infotainmentsystemet, för förut skärmen stack ju uppåt lite längre. Det är 5 cm, det är ändå ganska mycket, och täckte sikten. Så nu tycker jag Toyota har verkligen lyssnat på användare av bilen och åtgärdat de här små problem som fanns i den tidigare versionen. Så vi är väldigt glada över den förbättringen. Då närmar vi oss slutet av denna videon här, och det är kanske dags lite för en liten summering. Och jag tänker, Daniel, vad tycker du om den här uppdaterade GR Yaris? Ja, det första jag skulle vilja säga, det är ett stort tack till Toyota som faktiskt gör helt rätt genom att lyssna på sina kunder och lyssna på feedbacken och agera därefter. Man måste ge dem en eloge för att man har gjort det på i princip alla punkter, tror jag. Att man har lyssnat och gjort de förändringar som behövs. Den som jag gillar bäst, som jag fokuserar på, det är styvheten av bilen. Jag skulle inte säga att den grundvarianten var dålig på något sätt. Nej. Men här märker man, speciellt när man kör på bana, att den har blivit verkligen styvare. Så på så sätt, fantastisk uppdatering här av GR Yaris. Det enda jag skulle vilja kommentera på, det är kanske priset. För det har skett en viss inflation med den här uppdateringen. Jag tror att priset börjar på 613 000 kronor nu för den manuella lådan, som du sa där, Pavel. Och det är en hel del. Men å andra sidan så har det skett en viss inflation i bilpriser. Inte bara den här typen av bilar, men generellt. Så det kanske inte är så jättefarligt med den här stora förändringen i pris. Nästan 200 000 kronor jämfört med hur det var tidigare. Å andra sidan så har det skett en del saker i världen. Så jag tror att vi får bara vänja oss vid den här typen av prissättning. Eller vad säger du, Pavel? Ja, jag tycker det är ganska saftig prisökning även med hänsyn till den här inflationen och sånt. Men det är en väldigt bra bil och man får väldigt mycket för pengarna. Och om jag går lite tillbaka här för att summera bilen. Jag gillar det man har gjort med interiören, med bättre position. Jag gillar det här retro-interiören med mycket plast, men den är en ganska skön plast och den känns bra. Jag gillar inte plastiga interiörer, men den plasten tycker jag den är godkänd, verkligen väldigt bra. Och det här retrostilen med fokus på föraren och verkligen VRC-gener som den här bilen har. Så det känns ju verkligen
superbra. Den bilen med den gamla priset, det skulle vara drömmen. Årets kap. Men ja, vi kanske som du säger Daniel, vi får vänja oss med prisinflationen på bilarna. Och tyvärr, ja, det blir 200 000 extra för den. Jätterolig bil, jätteroligt att köra. Vi fick uppleva den både på banan och på landsväg. Och det känns verkligen superroligt att köra och väldigt busig bil. Så massa positiva lovord här om nya bilen. Enda asterixen här är priset, men det kanske vi får vänja oss vid. Så ja, en väldigt god och fin recension av nya GR Yaris. Det är väl så man kan summera det, tror jag, Pavel. Yes. Och med dessa ord så får vi väl säga tack så mycket för att ni tittade här från ett soligt och väldigt varmt Frankrike. Tackar. Tack så mycket.